Ja, oh, riktigt glupsk så det. Ja, det var ju skoj. Ja. Mycket trevligt. Efter en 40 minuters avvaktande. Ja, men det är väl lite där så man ska få lite belöning för att man väntar. Väntar, tålmodigt. Precis. Och nu får jag fortsätta vara den där goda kamraten och sätta mig och vila igen. Precis. Jag missade att filma det. Jag var inte riktigt beredd på att det, när du står och trasslar att han ska hugga då, eller? Ja, vi fan. Monty Python. Ja. Sliter hela förmiddagen innan man får när man håller på med kraften. Så begåvad är jag som viskar. Du är överlägsen, Peter. Ja, du behöver inte ens koncentrera här, eller? Nej. Nej. Du har ju tagit det till en ny nivå då. Torrflugefiske 2.0. De krokar sig själva.